Hejsan! Era multimeter har kommit i fredags och innan jag kommer stoppa ner dem i era lådor så gäller det att sätta i ett batteri i alla de här. Det är någonting som ni skulle kunna göra själv, men åt andra sidan vet jag inte om ni har den matchande skruvmejseln som kommer behövas hemma. Så därför får ni dem isatta och färdiga. Så samtidigt som jag kommer visa er hur det ser ut inuti en sån multimeter som kostar mellan 40 och 60 kronor styck beroende på hur många man köper. De kommer från olika tillverkare men de ser likadana ut och de har liknande funktioner. Så i förpackningen hittar vi provkablar som vi kommer tillbaka till under föreläsning och laborationen. Vi ska hitta en liten plupp också. En extra plupp som ger er multimeter lite extra funktioner. Som vi kanske kommer tillbaka till. Annars så finns allt beskrivet i instruktionsboken. Eller ja, bok är väl överdrivet här. Och så har vi själva multimetern som sitter här och är plastförpackat. Det vore bra om man hade någonting att öppna plasten med. Gå med skruvmejseln här. Så inplastat. Här har vi ratten som väljer ut vilket mätområde vi vill mäta i. Sen finns det tre anslutningar här som jag kommer tillbaka till under föreläsningen på måndag. På baksidan har vi två skruv som håller ihop. Här står det också vilket typ av batteri, 9-voltsbatteri som kommer att behövas. Det är också olika mellan olika typer av multimeter vilka typer av batterier de vill ha. Det man behöver är alltså en kryssmejsel med relativt liten spets så att man kommer ner i hålet och så här ser det ut inuti. Vi ser två stycken säkringar. Det är för strömmätsområden. Här har vi en 500 mA och en 5 A säkring. Här har vi en beeper som vi kan använda för att testa om någonting leder överhuvudtaget. Sen har vi en svart liten cirkel här uppe. Där under sitter själva chippet som ger multimetern dess funktion. Så finns det några externa komponenter här, men här finns det alltså batterihållaren. Här finns det en intressant trådbygel. Det här är faktiskt ett motstånd. Det här motståndet används för att mäta de höga strömmarna som man kan mäta med mätinstrumentet. Man måste dock vara försiktig på det här. Här står det att man kan mäta 5 A maximalt, men man ska då inte mäta längre än 10 sekunder. Och sen ha en paus på 15 minuter innan man gör nästa mätning. Detta så att den här trådbygeln inte överhettas. Ja, mer än så sitter inte inuti. Jag kommer inte öppna mer för det kan hända att man inte får ihop det igen. Så, batteri är isatt. På med locket igen. Och så ska jag göra det 35 gånger. Men det snöar ute, så vad ska man göra annars? Så, här har vi multimetern och när jag nu vrider på ratten, då kommer den faktiskt visa någonting. Mestadels nollor skulle jag tro på de flesta av de här mätområdena. Här finns det en knapp backlight. Om man trycker på den så tänds en vit lampa, en vit lysdiod där inne. Den här kommer faktiskt, när man trycker en gång så kommer den avta intensitet och sen är den av igen. Det är bra, för glömmer man att slå av en sån bakgrundsbelysning på en sån multimeter, då är batteriet slut på nolltid. Annars så är det förstås alltid rekommenderat att stänga av när man är färdig med sina mätningar, annars så tar batterierna slut för tidigt. Det här batteriet nu, om man använder den här några gånger om dagen eller veckan eller månaden, vad vet jag, kommer hålla i flera år. Så inga problem.